Hejsan! Idag tänkte jag visa er ett litet album i vackra papper från Maya Design, Bohemian Harmony. Jag har tidigare visat ett liknande album, fast papperna gick mer i brunt då. Jag kan sätta en länk till den videon i den här boxen och någonstans här uppe. Albumet är 6x6 inch och ryggen är 2,5 inch bred. Jag satte som vanligt lite spets. Det var en vit spets så jag fick ta lite distress, vintage foto och smutsa ner den lite så att den inte blev fullt så vit. Lite blommor blandat, little birdie, prima. Och lite små metalllöv. Så tycker jag om snöre tillsammans med spets. Jag tyckte det passade bra att ta upp blomman där. Likadant här. På ryggen ville jag fortsätta med samma papper som på framsidan, men jag hade inte så det räckte. Så jag delar på dem och så tog jag en liten bit ut av ett annat papper och satte emellan. Och sen metall här ovanpå. Och så ser baksidan ut. Där är 4 sidor i albumet och bindningen är min favorit, Stacked Deck. Då öppnar vi. Som jag sa innan så är det 4 sidor och där är en ficka i varje sida och där är en tagg. Tabbarna har jag gjort med hjälp av cirkelpunschar och så har jag slått en öljett i varje. Sidorna, själva albumet var ju 6x6 och sidorna är 5¼, så, och stående är de 5¾ ungefär. Jag har skurit till lite fotomattor. Ni kunde se 3¾ gånger 5 är fotomattan. Och de flesta korten man tar brukar man kunna skära ner rätt bra. Man får massa ovidkommande saker, ofta på sina foton som man egentligen inte behöver ha. Här är ett annat. Och det får plats på sidan också. Vad händer då om man har ett liggande foto? Samma storlek. Då får det också plats. Och det snygga pappret syns runt omkring. Sen kan man ju ha småfoto också. Om man vill kanske skriva någonting eller något sånt där. Där är en halv inch mellan varje sida. Och det betyder att man kan ha rätt mycket dekorationer sina sidor utan att liksom albumet ser fel ut när man ställer det upp. Det enda man ska tänka på, har man dekorationer här så behöver man inte sätta dem där på den sidan för då kommer de till att kollidera. Men sätter man där så kan man sätta där till exempel. Och så har jag satt en remsa mellan varje sida för att binda ihop intrycket. Och gärna då liksom lite annorlunda papper men ändå som håller färgerna tillsammans. Och sen så kan man naturligtvis sätta foto på taggarna också om man vill. Eller så kan man skriva om man vill det.
Det är ett trevligt album, ett lagom stort album och ändå ryms där mycket foto. Man räknar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och sen har vi de här 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 foto utan att man behöver sätta några vattenfall och fickor och så här. Så det var vad jag ville visa er idag. Och som sagt var så sätter jag länken till det tidigare albumet med My Designs Bohemian Harmony i texten under videon. Tack ska ni ha för att ni tittade. Hej då!